stroke like that. Because we need 1 minute. Even this is high, but still going like this. Start på mål nummer 1 och gå upp i ledning mot Martin Allegro. 1-0 till Sverige. Och apropå Sverige så kan ni ta Masataka Morisono. Bad dog this week. Sist mot Masataka Morisono. Jens har redan betvingat spelare som har en ganska bra volym på sina ostningar, så det gäller att publiken hjälper. Mellan Belgien och Sverige, Allegro och Jerel.
På bord nummer 2 besegrar Marcos Freitas Kinas Shu Song i 4 raka set. Dominant kan man kalla det. På bord nummer 3 så kan ni som är lite sötsugna få stilla begäret med det pingisgodis som bjuds på av Jens Lundqvist mot Masataka Morisono. 11-8 till Jens i första set. Det går i rätt riktning även på bord nummer 1. Här Jarell tar hem setet med 11-8. Ich habe versucht, mehr darüber zu spielen.